När du lägger till en kicker i din roman, då kommer alla vilja läsa den. Kicken är det som avgör om du fångar läsaren eller inte. Eller om du ska skriva en vanlig tråkig roman eller en bestseller. Twelve Key Pillars to Novel Construction, sidan 21. Där finns den här teorin av C.S. Lakin. Det här är andra klippet i rad där jag utgår ifrån en av C.S. Lakins teorier. Concept with a kicker, koncept med en kicker. Ja, det handlar om att du lägger din huvudhandling. Du formulerar din huvudhandling där det finns en protagonist som har ett projekt. Och det här projektet stöter mot ett hinder. Och protagonisten använder vissa strategier för att komma förbi hindret. När du har lagt en huvudhandling så lägger du till en kicker som gör att den här huvudhandlingen blir ännu mer angelägen. Det gör att svårighetsgraden för protagonisten plötsligt höjs många, många nivåer. Vi måste nog ta några exempel här så att du i grunden förstår vad concept with a kicker är för någonting. Vi kan börja här. Anna tillfrågas av föräldrarna att bli organdonator till sin stora syster som har leukemi. Kicken. Anna söker upp en advokat för att hindra föräldrarna att tvinga henne att bli donator. Oj, vilken roman det här blev när vi la till kicken. Det var ju en intressant roman redan innan. Protagonisten stod inför ett svårt dilemma, men nu blir ju dilemmat ännu värre. Hon har också sin familj att kämpa mot och känna för systern samtidigt. Testa det här exemplet också. Tre män ger sig av för att döda en stor haj som terroriserar en badplats. Kicken. Protagonisten har fobi för vatten. Oj vad författaren la till en kicker när han bestämde att huvudpersonen, polisen, ska vara rädd för vatten. Ja, till och med ha en traumatisk barndomsupplevelse i bagaget när det gäller vatten. Nu ska du få göra en övning så att du kommer in i det här med koncept med en kicker. Se om du kan lägga till en kicker i den här huvudhandlingen så att den blir ännu mer angelägen. Ja, så att svårighetsgraden ökar ännu mer för protagonisten. Protagonisten är rädd för den globala uppvärmningen. Protagonisten tar med sig sin familj till ett berg, bor i tält och fyller tältet med konserver. Och bygger en båt för att de ska rädda sig från kommande översvämningar. Laddningen i din roman kommer öka när du lägger till en kicker i din redan befintliga story. Om du har några exempel och vill bolla idéer, ta och mejla mig. Mejladressen står här nere. Och lycka till med romanen.